Välkommen upp till en ny video på kanalen. Jag vet jag har varit borta väldigt länge. Det är för att jag har tagit examen. Jag har flyttat tillbaka till Sverige från Rumänien för er som inte visste. Men jag kommer inte snacka så mycket om det. Jag tycker bara, jag tänkte bara säga att vi är tillbaka med videos. Och ja, jag är sjukt taggad också på FIFA 18. Men jag kommer i alla fall till exempel som MyPlayer som ni läser på titeln. Jag kommer köra klart en säsong på den minst innan FIFA 18 kommer ut. Så därför tänkte jag att vi kör på MyPlayer i den här videon. Alla ni har skrivit, var är MyPlayer, har du lagt ner serien, kommer den komma tillbaka och så vidare och så vidare. Ja, jag har bara inte haft tid, så det är därför jag inte har kunnat lägga upp den här serien. Jag hade andra serier som också var på planerade. Men ja, nu är den tillbaka och jag tänkte som sagt köra i alla fall en säsong med Christian. Det har inte blivit mycket av MyPlayer på FIFA 17, men jag ska nog, jag är faktiskt mer sugen på att spela mer MyPlayer tills FIFA 18 kommer ut i alla fall. Så ja, är ni taggade på det så skriv det gärna i kommentaren, för jag är taggad på FIFA 18. Nej, nu tryckte jag såg inte ens vilket lag vi skulle möta. Okej, okay, ja, vi möter Nice. All right. Jag kommer inte ihåg någonting vad jag slutade i min MyPlayer. Jag tror ni vet min serie bättre om ni har kollat på mina videos. Ja, det var länge sedan jag spelade MyPlayer alltså. Hallå, kom igen nu Albåge. Rör på fötterna, stå inte där som en staty. Förresten, vad tycker du om att Lukaku har gått till United? Det är nice. Jag är fortfarande intresserad var Zlatan ska gå. Vi har tyvärr inte Storhöve inne. Det är Tobias Hussein. Ni kommer väl ihåg Storhöve? Aj, aj, aj. Nu är det farligt. Han skickar bollen in. Det är ingen som är där. Uff, han kom precis i sista sekunden. Eller här? Vi lägger den till han. Fin boll till Christian. Ah, dåligt skott. Han borde inte skjutit. Ah, det är så sjukt kul att vara tillbaka och spela FIFA. Synd. Det var väldigt länge sedan. Jag älskar FIFA. Jag tröttnar aldrig på detta spel. Alltså. Det är därför jag gör YouTube. Det är så roligt. Får se här om man kan springa förbi alla om man får en djupledsboll. Knuffa iväg honom. Nej, det gick inte. Väldigt dålig boll här uppe. Upp med den. Upp. Ja då. Fin boll. Jag ska springa förbi om det går. Och så finess. Nej, vad nära det är. Han räddade den. Bra brutet. Jag visar mig i mitten. Nej, men domaren stod i vägen för mig. Gå och släng dig domaren. Man borde kunna fälla domaren. Det hade varit kul. Även om jag får rött kort liksom. Ja, jag glömde att det här är Europa League. Är det vårt första match i Europa League? Jag kommer inte ens ihåg. Jag måste se vad det står. Ah, tabellen visades i början. Jag tog inte. Jag koncentrerade mig inte ordentligt. De spelar bra nu. Cyprien. Cyprien. Och han kan skjuta. Han skjuter ett dåligt skott. Till Albåge som plockar den. Fortfarande med i matchen. Men vi skapar inte mycket. Kolla den touchen från mig. Fy vad dåligt. Wow. Det var nästan som om jag försvarade. Det borde de fixa på EA eller på FIFA. Alltså ingen har så dålig one touch. Jag tror inte. Alltså man behöver inte vara fotbollsspelare för att inte slå den så hårt. Eller ja, sparka den. Vi lever fortfarande 75 minuter in i matchen. 0-0. Skickas in nu. Kan öga hela grejen. Hoppas inte vi gör det. Ja, ah, fin boll. Han ska vara en fin till Christian. Som måste skottfinta. Skjuter in den stenhårt. Kasim. Oh, synd, det där var till Hussein. Fy vad dåligt. Kom igen Christian, kom igen. Gå Kasim. Fy vad dåligt, alltså djupledsboll av EA, det var ju helt CP-skal, vänta. Äppe. Kanske händer något du. Kanske händer något. Nej men du skojar EA. Där, kom on. Skjut. Ja men du skojar ju med mig. Varför tar du inte Kasim eller vad han heter? Han där med orangea skor. Ja, fy vad dåligt skott. Där slutar det. 0-0 alltså. 7,2 i matchbetyg. Här har vi tabellen i Allsvenskan. IFK Göteborg är på en fjärde plats. Vi ska ta och möta AIK i nästa match. Och om vi vinner så kommer vi ha 16 poäng. Det stämmer, ja, 16 poäng. Så, nej förlåt, jag kan inte räkna. 15 poäng kommer vi ha då. Så jag hoppas att vi vinner den så att vi kan försöka komma i kapp AIK. Så nu kör vi. Här. Crossbar challenge. Woo! Åh, jag träffade. Då kör vi. AIK mot IFK Göteborg. Det är alltså AIK på hemmaplan. Så de kommer säkert vara starka. Här har vi Christian. Tyvärr inget storhuvud.
Vi har Tobias Hussein på topp tillsammans med Christian. Kom tillbaks! Ingen springer ifrån Christian! Ah, han dribblar sönder mig. Bra tiki-taka spel här. Va? Varför skickar den passen? Borde inte han ha gjort? Varför gjorde han det? Det var inte jag som sa till honom. Han gjorde det av sig själv. Till Hussein! Vilken boll! Hussein, gör något! Skjut! Varför skjuter du inte? Fint! Och så lägger vi den... Skjut! Eller någonting! Ah, det är så nära! Ah, jag knuffade mig, Hussein! Vänta bara, Hussein, din lilla tjockis! Hussein, din förrädare! Vänta bara, jag och Storöver ska jag mobba dig i omklädningsrummet. Ajda, AIK! Bra spelat, in i straffområdet! Han skyddade bra med kroppen och vi bara, alltså jag stör mig på det där. Vi borde gå på där när han står så där. Han vänder sig om och bara skjuter! Ribba ut! Det där ska aldrig hända på detta spelet. Men Hussein, du är så dålig! Åh, jag gillar inte Hussein i denna matchen. Han knuffade mig! Hur vågar du, Hussein? Mycket bra! Bra spelat! Bra! Christian med farten! Christian med farten! Jag skickar bak den! Skott! Åh, men fy, vad otur vi har! Det blockas! Hussein! Hussein till Christian! Nej, vad dålig vänster jag har! Nej, det kunde ha varit mitt mål! Nu kommer AIK. 84 minuten. Aj, han är helt fri! Åh, han missar den. Oh, finessen går ut. Det viktigaste är att inte i alla fall ge AIK 3 poäng. Nu kommer de. AIK, 90 minuten. Det kommer bli mål, jag lovar. Åh, jag kände det på mig. Det var ju segt. Ja, 1-0 förlorar vi. AIK med 3 poäng, vilket de skjuter iväg upp till 19 poäng har de i allsvenskan. Det var segt där när man var en mot en mot målvakten och så bränner man den. Förmodligen episodens sista match. Det kommer inte vara en lång episod. Jag vet inte hur lång den kommer bli, men jag kommer köra 3 matcher hade jag tänkt mig. Och den här sista matchen är mot Helsingborg. Ja, men ta emot den! Varför låter du den? Alltså, han Hussein är inte alls bra. Jag vill ha Boman. Jag vill ha Storhuvud tillbaka. Bra, där tar han emot den. Ja då. Vi lägger den till Hussein. Åh, fy vad dåligt. Aldrig vänsterfot. Aldrig vänsterfot. Bra boll. Och så går vi upp här. Kom igen. Kom igen. Kom igen, Christian. Och så höger fot. Skjut. Yes! Det gick fint. Det gick fint, så ja. Mycket bra, Christian. Vi fick ett mål till slut. Är det inte allsvenskan? Det var någon trofé där. Det kanske någon kupp. Åh, det blev tunnel. Åh, vad tur jag har, men jag bryr mig inte. Alla mål räknas. Ja, det är Sveriges cup. 3 mål har jag gjort där. Jag trodde det var allsvenskan. Oh, synd där. Jag trodde han skulle passa mig, men jag var offside. Hallå, han har hjälm. Jag trodde att check var den enda som har hjälm. Har han det hela tiden i verkligheten? Är det någon som vet det? Ni får jättegärna skriva i kommentarerna. Hey, referee! Så äcklig du är! Riktigt äckligt spel! Johan Mårtensson! Jag ska leta upp var du bor. Oh my days! Oh. Jag hade redan tryckt att han skulle passa mig, så det var därför jag fick en pass. Det var därför jag sa nej, nej, för jag vill inte ha en pass. Jag ångrade mig. Där då! Åh, han skjuter direkt, Hussein. Vad gör du? Där då! Ja, men fy, vad dålig. Varför skjuter du så där? Kom igen! Du är proffs! Borde skämmas. Satsa på typ curling eller något. Nej, det där är farligt. Åh, han skjuter stenhårt. Den går ut. Den går ut, som tur är. Öppnade upp till Hussein. Han skjuter returen till mig. Och jag missar. Lägg. Ja, han skjuter också. Wow. Men den här check lookalike. Buds, vad heter han? Han räddade det här från när. Ja, det var ett dåligt skott. Det var rätt i mitten. Inte bra. Jag tar den. Och så lägger jag den här. Skjut!
Hur kan man vara så dålig? Gå! Och så skjut! Det borde vara två! Kan man servera fler chanser än vad jag har gjort i den här matchen alltså? Ja, det går igenom på något sätt. Skottfint. Jag lägger den en sån. Mycket bra! Och så skjuter du! Alltså det borde vara 100 assist för mig när jag pallar inte mer. Vilken match jag har gjort. 9,1 i matchbetyg har jag just nu. Ja, där slutar i alla fall matchen. Vi vann med 1-0. 9,0 i matchbetyg för Christian. 3 key passes bara. Känns så mycket... Så många, många fler. Det var final! Det var final! I Sveriges Cup. Jag visste inte ens. Jag är helt borta. Vi vann den. Så Christian fick sin första titel. Tillsammans med IFK Göteborg. Så det är nice. Och jag var den som gjorde det vinnande målet. Så riktigt bra jobbat till Christian. Innan vi avslutar så ska vi ta en titt på tabellen. Som sagt, AIK har 19 poäng. Vi ligger på fjärde plats med 12 poäng. Så vi måste spela bättre för att kunna hamna där bland de topp tre. Så hamnar vi bland de topp tre så är jag nöjd i alla fall med säsongen. Men det är långt kvar. Och ja, vill ni se fler av den här episoden, alltså vill ni se klart en hel säsong, så tumma gärna upp videon så att jag ser att ni vill verkligen ha fler episoder av My Player. Och skriv gärna en kommentar om ni undrar över någonting. Det var allt för den här episoden, jag hoppas ni tyckte om My Player, att det är tillbaka. Jag hoppas ni är glada att videos är tillbaka. Ni kan följa mig på mina sociala medier, de ligger, nej det blir den sidan, på den sidan. Och här uppe kan ni trycka på det i-et eller utropstecknet, så tar det er till den förra episoden av My Player om ni vill se den videon. Så hoppas jag att ni har det bra, så syns vi i nästa video. Ha det gött allihopa!